idag ska vi dela ut en utmärkelse till en person som jag hoppas blir riktigt överraskad faktiskt. Häng med! Vi har instiftat det här för att vi vill uppmärksamma människor som gör bra saker för andra. Just nu här nere så har vi faktiskt möte och den här personen vet inte att vi kommer. Hej! Hej! Stör vi eller? Nej, välkomna! Vi vill vända över en utmärkelse till en person som har gjort något väldigt bra i kommunen. Och det är Anna Hilmersson. Anna Hilmersson får utmärkelsen Vardagshjälte i Kil för sitt initiativ och arbete med Nostalgikvällen för äldre i kommunen. Genom att engagera vänner, kollegor, företag och andra ideella krafter i Kil har Anna tillsammans med de andra skapat möjligheter och gjort verklighet av en idé som bygger på medmänsklighet. De har gjort det utan egen vinning utöver att se andras glädje. Engagemanget har skapat guldkant i tillvaron, möten mellan människor och minnen att bära med sig. Anna och de andra inblandade visar att vi alla kan göra skillnad genom att ta initiativ och ställa upp för varandra. Tillsammans är ledordet både i genomförande och upplevelsen för de äldre. Ja, det började ju 2018 där när det var så varmt och man såg de äldre satt inne och alla vi andra var ute och sprang och drog vi igång det. Ja, men det är ju lycka. Alltså man lever ju på det här. Lika mycket som de gamla lever på det så lever jag på det liksom. Och de pratar ju om det så fort de ser en och man hör ifrån andra i personalen att de är glada liksom. Och ja, jag får väl åka hem, köpa mig något gött att äta ikväll.